Ja, mina vänner, varmt välkomna till Veckoanalysen. Här sitter jag, sippar lite på kaffe. Och det är hemmabryggt, jo men visst. Ingen jävla fjol med kapsyler och kapslar och skit. Nej, det ska vara hemmabryggt, det är det bästa. Tycker jag i alla fall. Det där är ju bara vad man gör sig van med. Köper du en dyr sån där maskin och kör kapslar och du bara kör det, då vänjer du med det. Kör du kokkaffe ovanför elden, då vänjer du med det också. Jo men visst hörni, vi tar och stämplar igång. Vi kollar på OMXS30, vi börjar i den änden. OMXS30 passerade nivån som vi pratade om i videon som var intressant. Och det for iväg väldigt kraftfullt och vi har tagit ut 1600. Var uppe och nosa lite på omkring 1620. Hur ska vi tolka det här lilla beteendet då? Vi börjar närma oss nu den här långsiktigare targeten att vi ska upp och testa av de här toppzonen som finns här. Mitt sätt att se det här är att det är risk för rekyler när vi börjar närma oss långsiktigare targeten här. Så att jag tycker att man hellre då ska stå utanför och hålla koll på rekyler. Det är det som är det intressanta. För jag tror att rekylen som kommer komma efter det här är köpvärd. Och jag väljer nu att sätta en långsiktigare target med ett återtest av gamla toppen 1700, 1720 här uppe tror jag vi ska upp till. Under sommaren här då kan vi potentiellt se ett återtest av gamla toppen 1720. Så håll koll på rekyler är mitt tips i så fall. Att positionera sig precis i det här gamla targeten som jag vill se risk för rekyl. Det är bättre då att hålla koll på rekyler istället. Tittar vi på till exempel VIXen här så ser vi att vi har ett gigantiskt stort gap här. Och det här är någonting som framöver kan ge en möjlig target på ovansidan här då. Att vi ska upp och testa 50% ungefär på gapet. En möjlig target på lite sikt då i VIXen. Vilket då skulle kunna ge rekyler på både SP500 och OMX här då. Så att det är bättre som jag vill se att bevaka rekyler och positiva omslag här. För jag tror att det kommer fortsätta vara positivt med sikt upp mot 1700. Tittar vi på SP500 här nu så väljer jag att ha en ny target här. Jag ska visa dig den. Vi ser ju den här konsolideringen som skedde här. Jag kan kopiera den där. Så ser vi att vi fick en, kan kopiera den igen. Fick vi en dubblering av rangen så att säga. Det är det som jag tror kommer ske även här då. Om vi tar och markerar ut den här rangen på det här viset. Så tittar jag på en rörelse upp omkring 1450-1460 här framöver. Man skulle också bara kunna ta Fibonacci och dra från toppen ner till botten så får vi in den här vanligare zonen då som är så vanlig att man återtestar då. Kommer också in omkring den där nivån. Så att uppsidan ser intressant ut. Dock skulle jag vara försiktig här. Vi har ju, som jag visade i VIXen, det stora gap där. Det är risk för att det kommer bli någon form av rekyl även när det gäller amerikanska börsen. Så det är bättre då bevaka rekyl framöver och då är gapet omkring 2360 intressant då. Möjlig vändning för aktieindexet. SP500 då alltså. Så att risk här som jag vill se är bättre att hålla koll på kommande rekyler här framöver. Men på lite sikt target upp omkring 2450-2460 om vi pratar om lite större rörelserna så tror jag att vi ska upp dit. Det var lite om USA också. Vi kan titta lite på råvaror och då tänkte jag att vi skulle börja titta på kaffepriset eftersom jag hade med den förra gången och fick helt fel där. Så tänkte jag säga min syn hur jag ser på det nu. Ska vi ta fram kaffet där. Kaffepriset vände sig om och fick ett negativt omslag här och då fortsatte med väldigt kraft rakt ner. Pratar vi på kort sikt nu så förväntar jag mig någon form av rörelse uppåt här. Vi får en jämviktspenning tillbaka med ett sikte omkring $137 här någonstans. Möjlig bounce uppåt då. För att man ska bli mer långsiktigt inställd, positivt inställd till kaffepriset så behöver vi ha en etablering ovanför $147. Så det är innan vi är ovanför $147 så finns det inga tecken på en långsiktig vändning numera när det gäller kaffepriset. Utan vi måste upp ovanför $147 för att bli plocka fram det mera långsiktiga positiva scenariot igen då alltså. Så att det är en viktig vattendelare som jag vill se det kaffepriset på lång sikt nu här.
När priset, om priset, tar sig upp ovanför $147, då kan vi börja plocka fram det här långsiktiga scenariot med en möjlig vändning då i kaffepriset långsiktigt. Så länge som vi är under $147 är det mer sannolikt att den kortsiktiga negativa trenden hålls i, så att säga, att vi får kortsiktiga uppstudsar i en negativ trend då alltså. Det var lite tankar om kaffepriset. Vi ska kolla på Brenten. Brenten är ju lite svårbedömd här. Vi befinner oss, om vi ska prata om de stora rörelserna, är det ju väldigt svårt här. Vi har ju en väldigt stor range omkring 46,50 upp mot 58 här. Det är en stor range. Den här nivån är intressant långsiktigt att hålla koll på, med en möjlig vändning för kaffepris, eller förlåt, med en möjlig vändning för Brenten upp emot $57 nivån. Som jag väljer att se det, så har jag ingen trigger för nedgång, utan det som jag tittar på är en trigger på ovansidan, och det är om vi skulle kunna få in en close ovanför $53 nivån här nu. Kan vi få in en close ovanför $53, då tittar jag på en möjlig rörelse upp emot gamla toppen 56,50. $57 här någonstans. Så det är det som jag kan titta på, som jag kan säga, som jag tittar på, om vi kan få in en close on för $53. Hur det bär väg sig av nedåt här har jag ingen bra bild att erbjuda, utan det är väl det jag kan erbjuda i så fall. En intressant nivå då är close on 53, skulle kunna göra en kraftfull vändning här då tillbaks upp mot toppen. Annars så väljer jag att låta det vara lite osagt där. Så nu har vi i alla fall en trigger i Brenten som är en möjlig rörelse tillbaka upp mot 56,50. Det var lite om Brenten, ja. Vi ska kolla lite grann på guldpriset. Guldpriset har nu inlett en rekyl här. Som jag vill se det, så skulle vi kunna få in en close som tar ut 12,71. Då tittar jag på en möjlig rörelse tillbaka upp mot 1300, en möjlig rörelse uppåt då, om vi skulle kunna få en close on för det. Annars är det återintressant istället att hålla koll på positiva omslag efter att den här trendlinjen bryts, möjligare långsiktigare rörelse i guldet. Så två möjliga varianter här då för en möjlig vändning. Antingen close on för den skulle kunna trigga primärt upp mot dessa topp, alternativt att vi fortsätter ner och bryter trendlinjen här, och då är det intressant att hålla koll på positiva omslag efter det med en möjligare rörelse uppåt då mot toppen. Så att det är två möjliga rörelser för guldpriset här. Jajamän, det var lite från Bubo här. Jag hoppas ni får en mysig vecka och att ni får en skön Valborg som kommer på söndag. Ta med barn ut och gå och kolla på eldarna. Bara inte haglar, ja. Sköt om er, hej!